Centralstationen in till stan. Här kostar det pengar att åka under mitt på dagen från typ klockan 6-7 på morgonen fram till 18-19. Var det för ett eller två år sedan jag stod här och filmade på den här träbron här som är borta. Det här ser vi grunderna som är kvar till träbron. Här nedanför har vi ena änden av Essingaleden som avslutas här. På vänster sida har vi bilar som kommer in ifrån city. Ganska många långtradare. Vi ska kolla in priserna för betalstationen och vilka tider det gäller. Här. Vardagar. 06.30 till 18.29. Här till höger ska det bli en ny fastighet. Så, den här vägen går mot Vasastan. Massa trafik därifrån. Har ju Max hamburgerbar. Längst ner till höger byggnad har vi ett schysst café. Man ska fika på morgonen. Här är folk på väg hem. Förmodligen många av dem som jobbar på Karolinska. Eller tar en promenad för det är idag. Inspelat. Torsdag kvälls klockan 14.15. I Vasastan, Stockholm, Gagarin. Är det 21 eller 22 maj? I alla fall det slutet av maj 2015. Klart slut.